det kändes naturligt på något sätt att åka som frivillig till Finland. Och vi vet ju också att bakom oss stod ju praktiskt taget hela svenska folket i form av insamlade pengar och insamlade gåvor. De skickade kläder och allt möjligt. Och man tog hand om de här finska barnen som skickades över till Sverige. Så att på något sätt är det samma upplevelse som de här finska veteranerna har berättat om. Fast det fanns ju inget tvång för vår del, utan det var absolut frivilligt. Under fortsättningskriget så kom man ju i kontakt med de finska både soldaterna och med de finska befälen och officerarna. Jag var ju ett halvt år vid Svirfronten först och lärde känna dem och vi lärde känna varandra. Så att när vi då så småningom kom till Tall i Arantana-striderna, då var man liksom en i gänget. Man kände sig som så, man var inne i det här sättet och kände för sammanhållningen här inom den här andra bataljonen, framförallt i 13 regementet som vi hade tillhört hela tiden. Så att på något sätt, vi var, vad säger man i Finland, cover på något sätt. Vi var ju i svåra strider. Och det behöver man ju inte upprepa, för det var ju alla. Men jag kan väl säga det att om det är det svåraste minnet du vill ha fram, så får jag nog säga det att det var i slutläget där nere för vår egen del. Ryssarna hade delvis gått runt om bataljonen, så vi var nära nog inringade, inte riktigt men nästan. Och då skulle vi bryta oss ur. Fick vi order av vår bataljonschef major Laxén, eller kapten som han var då, kapten Laxén, att vi skulle bryta upp vägen med våra svenska pojkar. Och det försökte vi göra, men där fick jag en man svårt sårad, alltså under en utbrytning skjuten genom ena lungan som ligger och säger löjtnant, lämna mig inte här. Och jag lovar, jag lämnar honom inte, det ska jag lova det. Men det visade sig, det fanns ju inga bårar. Fick jag sätta folk att bygga bårar åt honom. Och så samtidigt så var det full strid med ryssarna som var i närheten. Bakifrån kom bataljonschefen och skriker åt mig att kom bort därifrån, vi måste iväg härifrån innan vi blir helt instängda. I samma ögonblick så står den närmaste mannen intill mig och får ett skott i halsen, en explosiv kula, så att hela nacken sprängdes bort. Han dog och sprutade blod över mig. Och ingen bår fanns. Det var ett svårt ögonblick, men jag fattade beslutet att vi måste lämna en kamrat på stridsfältet, det är svårt. Och det tvingades jag göra här. Men vi lyckades rädda den sårade och lyckades få båren och lyckades bära honom med. Och sen rent mentalt efter detta, då gick det bakåt och då visste vi att varje steg vi tar nu, den marken kommer Finland aldrig att få se mer. Det var svårt. Det är det svåraste minnet utav Tallinn-striderna för mig. Just i de stridssituationer har kamratskapet mycket, mycket stor betydelse. Och det har jag upplevt personligen. Det var när en rysk stridsvagn från nära håll sköt en granat efter mig och träffade mig i vänstra benet. Så jag slog som kull utav ett splitter här. Då fick jag för mig när jag föll omkull där att nu kommer den där stridsvagnen och kör över mig och plattar till mig med labbfötterna. Den var inte mer än 25 meter därifrån. Då blev jag rädd. Men då skrek jag till mina pojkar som låg 20-30 meter därifrån i sina gropar att jag var sårad. Och då svarade de att vi kommer. Och bara den rösten gjorde att jag fick normalt tänkande igen, om du förstår. Men jag greps absolut av panik just i det ögonblicket.
Hjältar det finns enligt mitt förmenande bara i fotboll och ishockey, och det kan de hålla på med. Det finns inga, men det finns folk, alltså grabbar som går medvetet, tar risker, som har offrat sitt liv. De ska man kalla för hjältar. De har ju gett sitt liv för Finland. De är hjältar, men inte vi andra. Jag har lärt känna ett folk som verkligen offrade sig för sin frihet. Och jag har fått så många goda vänner här i Finland, och inte minst nu på gamla dagar, som är en värdefull och oersättlig ersättning för det lilla jag gjorde. Jag gjorde vad jag kunde, det var väl inte så mycket, men i alla fall vad vi kunde. Och det känner man ju nu, att om det är någonting som är, det är ungefär som man har fått ett andra fosterland på något sätt. Så känner jag det.